Hej, jag heter Margarete Seger och jag är fotograf och jag ska prata om en liten kortfilm som heter A Regular Man. Det är en kort liksom porträttering av en ung kille. Det är liksom en nära porträtt av honom, en kille. Man uppfattar det som att det är på natten någonstans, antagligen i Paris. Det var min tanke, eller det utgår ifrån att det är. Han har luva på sig, ser ut som en så här typisk kid liksom. Svart kille med lite liksom fula dreads som han inte bryr sig så mycket om. Och liksom lite skäggig och ung kille med luva och liksom bandana som man bara ser hans ögon. Under hela klippet, ska man inte glömma bort, är det en... Det är Dennis Hopper som läser ur en Kipling-text. But not too much. If you can fill the unforgiving minute with 60 seconds worth of distant run, yours is the earth and everything that's in it, which is more, you'll be a man, my son. Man förstår inte riktigt vad den här unga killen ska göra. Man ser att han typ tänder någonting, men man förstår inte riktigt vad. Sen ser man att han har liksom en flaska och att han håller på att göra en molotovcocktail. Fast man skymtar det bara ganska kort liksom. Och sen så mot slutet av klippet så tar han sats och kastar iväg den. Fast man ser inte att den är påtänd. Det handlar inte riktigt om... Man förstår på väldigt små rörelser och detaljer vad det är han gör. Och sen är det slut. Och det är det jag gillar med klippet, att det säger väldigt mycket. Bara de här få liksom sekunderna. Ja, men jag tycker den är väldigt bra och smart gjord helt enkelt. Och får faktiskt den att tänka till. Alla ungdomar borde se den och alla gamla borde se den.